Om ni vill köpa FIFA 15 Ultimate Team Coins, går du in på den nya sidan jag hittat som är fifacoin.com. Använd rabattkoden OZA för 5% rabatt. Tjena allihopa, OZA där tillbaka med en ny video och yes! Sveriges U21-landslag vann precis EM-guld och jag kan inte tro det faktiskt. Vi vann på straffar mot troligtvis det bästa U21-landslaget i världen just nu. Men efter stark kämparinsats visade Sverige att det är de som är bäst i Europa. Ja. Men i alla fall, det är nog de sista paketen som är ute. Det är 10-50k-paket. Sen är det nog faktiskt slut med Timo Resisen. Det ska komma något annat. De här rosa korten, jag har ingen aning om vad det är för någonting. Men vi går i alla fall in. Sista chansen att få någon Timo Resisen ikväll. Och yes, det är så här typisk. Andra paketet, kom igen, skip. Hummels 86 rated, dock inte värd någonting. Kom igen, snälla. Marquisius som också varit till Timo Resisen. Varför kunde de inte bara ha ut alla till Timo Resisen sista veckan istället? Det grejen är ju så svårt att få någonting. För att alla är typ 90 rated, så det är ju svårt. Så då får man Ramsey 83 rated. Så mycket coins som jag spenderat de här sista två dygnen och har aldrig spenderat på pack. Så vi får Schweinsteiger 88 rated. Riktigt bra spelare. Inte vet om han är värd någonting. 4K ja. I alla fall fått någon 88 rated. Det borde inte vara omöjligt att få en 88 rated till Timo Resisen tycker man ju. Och Skärtel 50k-paket, jag tror. Eller jo, jag har visst fått någon. Jag har ju fått Neuer till och med. Annars har jag nog inte fått någon i de här 50k-paketen någon gång. 100k-paketen var nog ändå bättre tror jag än vad de här är. De här känns inte. Nej, titta där, Arteta. Kan inte fatta att jag har fått Cristiano Ronaldo, Timo Resisen i pack och Neuer i pack. Det är nästan osannolikt så dåliga paket som det är just nu. Titta till exempel Kane och Timo Resisen. Polasia och Timo Resisen. Jag vet inte, någon mer av att det är buskigt kanske, jag vet inte. Sista paketet på det här kontot, skip. Morales inform, en av de två inform som är guld den här veckan. Går för, ja, säljning, så vi kan lika gärna diskarda paketet. 10 nya paket, kom igen, första paketet. Känner för att skippa den. Vi har ju ingen Timo Resisen i den här klubben, så att ligger ju inget där. Frågan är om man ska lägga 5 sista paketen i klubben, eller vad säger ni? Tycker vi gör faktiskt. Vi öppnar de här 5 till att börja med. För det är då vi har fått bra spelare. Vi har fått Tevez. Vi har fått Boateng. Så att jag tror det kan vara en bra idé. Men de här första kollar vi på. Och ja, roligt när man kollar på streams och sånt. Då får de alltid, bra spelare. Men de spenderar ju dock 20 miljoner med. Så man förstår ju varför. Snälla. Då kör vi ett 500k-pack. Se om vi kan få något i detta. Vi har fått 250k-paket och vi har snårat i klubben igår. 100k-paket. Men vi kan få någonting idag. Men vi också står och funderar på att skippa det nästan. Ja, vi kollar väl på det. Jag kommer inte kolla på det, men ni kollar på det. Jag vet inte om det är någon jävla glitch eller någonting för man gör så här, men jag vet inte, vi får se. I alla fall, jag tror det här är tredje. Se om vi kan få något i det här. Jag tror vi har fått crouch i alla de här paketen. I alla fall två kvar, kom igen. Sista två vi står här i klubben. Och det öppnat. Där ja. I alla fall, kom igen, jag tror det är sista nu. Vi har yes. Om vi inte kollar på. Tänk så har vi inte fått någonting. Då har det här ju varit helt meningslöst. Snälla. Det funkar igen. James Rodriguez. Hur mycket går han för just nu? Ja, det är härligt. Det är härligt. Jag är inte ens chockad längre. Han säljer dock inte. Men vi lägger upp James. Fick vi någon mer? Ingen mer. Men vi fick James Rodriguez. En 92-rated Timo Resisen. Då kör vi sista 10. Om vi skulle kunna få en till Timo Resisen. Jag tror vi måste nästan ståra alla paket för att det är så man får spelare helt enkelt. Eriksson, sen ni ser ju här. Ingenting. Immobile. Ingenting. Sen om vi skulle ståra ett paket. Det blir dock svårt på det här kontot. Sen vi har så många bra spelare på det här kontot. Men i alla fall. Kom igen. Benzema.
Vi har 8 paket på oss och får Cristiano, Ronaldo, Messi. Snälla. Lopez. Några paket på oss, vi borde kunna få något mer. Kroos också har varit i Madrid season. Måste få någonting på det här kontot. Luisao. Lovar att vi nästan, om vi får någonting i Madrid season lovar jag nästan att det är James Rodriguez att vi får honom igen. Grejen är att jag vill ju ståra de här, men jag har så mycket i min klubb. Det skulle bli svårt. Vi kan okej, då kör vi en skip. Och ingenting, nej. 2 paket kvar av hela Team of the Season, förmodligen. 2 sista paket är öppna under hela Team of the Season. Han har också varit Team of the Season. Sista paketet troligtvis under hela Team of the Season som jag öppnar. Kommer inte kolla på det här paketet. Hoppas vi kan få någonting. Marquisio, underbart. Ja, vi fick i alla fall James Rodriguez igen. Jag har fått honom 2 gånger, bara tänkt 2 gånger. Tevez en gång, jag tror det är mina bästa timmar precis. Jag tror jag har fått Verratti också. Matic, jag har fått några fler högt ratade. Men jag tror det här har varit it för timmar precis. Fick ändå några bra, jag fick 3 spelare som är över 92 ratade. 2 stycken bara tänkt och en James Rodriguez 92 som jag har fått 2 gånger under den här perioden. Fick den här så att jag i alla fall fick någon. Hade såklart förhoppningarna lite högre på Ronaldo och Messi nivå. Men man kan inte få allt i den här världen, så är det faktiskt. Men det här har varit videon, ja, tack för att ni kollade på videon. Gilla om ni gillade det, prenumerera om ni inte redan gör det. Följ mig på Instagram, Ossad Fo. Ses i nästa video. Ha det.